jag längtar. Ska du resa någonstans? Ja. Ja, du är. Nej, jag ska vara hemma faktiskt. Ta det lugnt bara. Vad soft liksom. Det kan man göra ibland. Behöver man liksom chilla lite liksom. Var i Polen förra sommaren. Men, vad tycker du? Är det bra att hänga i granen eller? Får det är dit. Bra. De taggar ju på söndag då. Ja, fan. Vinner vi detta året nu? Vi är tredje året rad. Så kommer vi att resa till Italien. Resa till Italien! Vad ska vi göra i Italien då? Ja. Dricka vin. Kanske skapa lite marknad. Ja, marknad och så. Hej! Dialog med italienarna. Kina, kina, kina. Sida, full. Har du druckit mycket? Ja. Blir det du spelar? Kan du spela fortfarande? Alltså, kör du inte annan? Ja, får hålla det nu på söndag bara. Men du följer med inte så du sväl, va? Ja, det är klart vi vinner liksom. Ja, herregud, ja. Nej. Vi ska sopa mattan precis som de andra åren. Vi ska bara... Good, good. Vi ses om en liten stund. Ciao, hej hej. Vad säger ni? Till Erik från mig. Ser man roddaren som står och får kämpa för stjärnorna. Och bara står och tittar på vår sitt hörn här. Vad säger ni? Till Erik från mig. Jag tror ni ser han ikväll. Jag tror han ska gå dit och titta. Vad säger ni? Väntar vi på Anders? Japp. Så, nästa stopp, Kulturatom. Roddarstig. Åh, herregud, det känns så konstigt att det verkligen är dags idag. Känner jag någon roddarstig? Kulturatom ska ligga bakom typ, tror jag. Hej, ursäkta. Vet du vad Kulturatom är någonstans? Jag försöker man hålla ett öppet sinne och tänka att det är klart han vet vad Kulturatom är. Där står det för en atom. Vad är det vi håller på med? Låten då. Ja, man blir oftast lämnad och det känns så gött att köra den för att då får man den känslan verkligen att det är liksom verkligen så här att shit, jag är ju lämnad nu. Liksom. Ja, verkligen. Men nu håller man på att träffa någon igen och så det blir gött att det finns ett litet hopp där och det är ju så med den låten också. Jo, det är sant. Jo, jag tycker om dig. Bo tjej, står bredvid dig, kramar om dig. Du är allt för mig, Du är den enda, jag är ensam nu. Vänta till något ska hända. Jag ger dig, jag ber dig, jag stannar kvar. Jag skriver dessa texter, jag väntar på svar. I mitt hjärta finns du kvar, tycker på våra dagar. Ett vitt ljus som sa ner, blir det också blir kvar. Kärleken finns och mitt hjärta ska du stanna. Med vackra ögon vill jag jämt vandra. Fast jag känner mig orolig, var jag ska hamna. Och Gud, vem vill jag lova fånga dig om du ramlar. Du är det bästa som har hänt mig. Tack gode Gud, vad är det?
hört om detta hade känt dig, jag svär. Du blev så finsk, baby. Tack för allting, var chansen att kyssa din bil. Baby, jag saknar dig. Varför är du inte här hos mig? Du var alltid där för mig. Oh baby, jag saknar dig. Oh, oh, oh. Jag hoppas att du dansar till låten. Du dansar så bra. Vad du gör så blir det för låten. Var du med i mat eller? Nej, det är inte. Frider. Gött. Hej. Öppnar med mig. Åh, jävlar. Skål då, Emelie. Skål då. Åh, den är jättegod. Fan vad bra det kommer att gå. Det kommer att vara roligt också. Har ni redan Jenny eller repat här på scenen? Fixa håret och full. Ja, mycket. Är det nästa man? Ja, okej, då står vi i ring. Då ska vi till mitten av jorden. Hämta kraft där. Och så andas vi ut och kommer ner. Tar vi ett djupt andetag in? Då bryr vi hur kramar om dig. Du är alls för mig. Du får bli den enda, ensam nu. Vänta till något ska hända. Jag ger dig, jag ber dig, jag stannar kvar. Jag skriver redan texter, jag väntar på svar. I mitt hjärta finns du kvar, ligger på våra dagar. Ett visst ljus, att vad det jag ber. Men låt oss bli ett par. Kärleken finns och mitt hjärta ska du stanna. Med vackra ögon vill jag jämt vandra. Fast jag känner mig orolig, var jag ska hamna. Och Gud vill jag lovfråga dig om du ramlar. Du är det bästa som har hänt mig. Tack god Gud, bara du från detta hade känt dig, jag svär. Du är bästa som finns, baby. Tack för allt, vi får chansen att kyssa dig och bring. Varför är du inte här hos mig? Du var alltid där för mig. Till låten. Bra så bra, vad ni gör så vill du förlåta. Du, jag älskar dig. Jag hoppas i framtiden du blir min tjej. Jag faller ner på knä, jag ger dig rosor. Jag går med boxerkorts, du vill string och trosor. Jag är naken, och det är du med. Vi drar till min dröm, där får vi vara i fred. Jag kysser i mörk, men det jag känner på dina bröst. I mitt hjärta, fan du all tröst. Mina tårar rann ner på din mage. Du kysste min mun och du drog i min krage. Jag såg dina ögon så fina. Älskar dig baby, är jag snälla sluta grina. Ja du, ja Gud, vi är så fina. Gud baby, vi är så jävla fina. Kom. Baby, jag saknar dig. Varför är du inte här hos mig? Du var alltid där för mig. Oh baby, jag saknar dig. Oh, du finns där för mig, come on. Du finns där för mig, what? Du finns där för mig, come on. Du finns där för mig, whoa, whoa, whoa. Jag fäller tårar när jag ser dig. Jag ber dig lyssna, häng med mig på en resa genom kärlekens tid. Där du och jag kan leva för alltid. Baby, jag saknar dig.
dig. Varför är du inte här hos mig? Du var alltid där för mig. Baby, jag saknar dig, saknar dig. Oh. Tusen tack. Tusen tack så mycket. Jag älskar er. Tack så mycket. Speciellt. Ja, det gick superbra faktiskt. Jag är väldigt nöjd med ljudet också. För det är väldigt bra mixar det här ute. Nu är det upp till juryn och ja, för dem att bestämma om i huvud taget kommer vidare även i år. Jävlar vet du, idag är det nervöst.